Hej på er! Jag har varit på Gekås, som ni förmodligen ser. Jag och en vän åkte dit igår vid 4 på natten. Hängde där hela dagen. Vi kom fram vid typ 9 någon gång, tror jag. Åkte hem vid 4. Och så kom jag hem sent på kvällen. Och jag har shoppat så mycket. Jag är så himla nöjd med alla de här köpen. Sist jag var där så var det typ så här. Ja, det var inte så himla kul. Men jag är så nöjd med allt jag har shoppat den här gången. Så jag tänkte att jag kör en riktig redig haul. Så att vi kör igång på en gång så att vi hinner få det här klart innan dagen är slut. Som ni ser, jag har handlat så himla mycket saker. Och för att den här videon inte ska ta hela dagen så får jag liksom köra på med alla sakerna och visa dem ganska så snabbt. Och så får jag liksom babbla lite extra om det jag känner att jag vill babbla lite extra om. Ja. Okej, först och främst så köpte jag massa typ så här målarböcker typ. Ett tomt akvarellblock köpte jag. Så det här är helt vita, tomma papper. Tanken är att jag ska försöka att måla, vi kommer göra dop för Selma, och jag vill måla inbjudningskorten själv. Det är ingenting jag lovar, men om det, jag ska testa mig fram lite grann, kanske att jag gör det. Jag köpte den vilda savannen. Det här är ju en sån här målar mindfulness-bok som man färglägger djur och grejer. Jag började lite grann igår med lite färger som jag köpte där igår. Jag kommer visa dem sen, jag är inte riktigt nöjd med dem. En bok som heter Sommarnatt. Också en sån här färgläggarbok. Och det är så himla fina motiv i den här boken att fylla i. Typ den här skalbaggen här. Mm. Och den här. Det här är någonting som finns på min liksom bucket list. Någonting som jag vill lära mig i livet. Och det är att skriva. Så här, vad heter det? Kalligrafi, heter det inte så? Och det här är en bok som kommer att lära mig hur man gör det. Hoppas jag. Och när vi ändå pratar om så här målargrejer. Standard, jag köper typ alltid såna här pennor när jag är där. Jag älskar dem, jag använder dem till typ allting. Målarpennor. Och det är de här jag pratar om. De här var inte så himla bra tycker jag. Alltså det kommer ganska så lite färg. Och dessutom så var det så himla tråkiga färger. Det var verkligen så här mycket bruntoner och så här murriga färger typ. Och typ en röd, en gul, en orange. Så att jag vill ha lite mer variation på färgerna egentligen. Så jag ska nog köpa ett större paket med massa olika färger. Och sen akvarellpennor. Jag kan tänka mig att man kan blanda de här lite grann med vatten också. Att man målar och sen går på med lite vatten så det ser ut som så här vattenfärg. Så de ska bli kul att testa. Och då köpte jag också såklart målarpenslar till det. En liten mindfulness-bok. Så den här tänkte jag att man kan ta med sig om man ska ut och flyga till exempel. Eller sitta på tåget eller någonting. Så är det liksom små bilder här i. Såna här pennor som man då kan skriva så här kalligrafi med. Jag tänkte att jag kan ha dem här när jag tränar. Nästa påse. Vilken ska vi ta? Vi tar den här påsen. Den här ser rolig ut. En sån här bitmus typ. Så den är till Selma. Och sen har jag köpt lite grejer till Selmas dop. Jag kommer ju vilja baka doptårtor och bakelser och allt sånt där själv. Jag tycker att det är superkul. Ni kommer få vara med på det. Och då har jag också köpt, ja, jag har köpt bolanger i alla fall till dopet som jag ska hänga upp. Jag har köpt så här. Det här är en tårtvimpel som man sätter liksom på toppen av tårtan så här. Så jag köpte två sådana. Och en till sån, fast en annan variant. Men här. En sån här har jag, gud det flyger grejer överallt här. En sån här har jag velat köpa till Selma jättelänge. Och det här är en sån här sängmobil som man då hänger upp över sängen så här med lite söta djur på. Jag tyckte att de här djuren var så himla söta. Det är typ sån här myrslok och panda och ja, en liten drömfångare i mitten. Så himla söt. Den här tänkte jag då hänga över hennes säng så att hon har någonting att titta på. För att nu när de är så himla små, alltså när hon, det är inte så att hon kan ta tag i en leksak och leka med den själv och liksom tillfredsställa sig själv så att hon har kul. Så man får ju hela tiden sitta och hålla på med henne för att hon ska vara nöjd. Hon blir väldigt snabbt uttråkad och då tänkte jag att den här kanske kan hjälpa henne med det. Att hon har någonting liksom att titta på och den här kan ju tydligen också spela musik. Så att den ska jag sätta upp typ ovanför sängen eller någonting. Det här är en badcape. Jag måste öppna den och visa er. Oj, men gud vad dålig jag är. Herregud vilken söt, kolla. Det här är en sån här badcape, så när Selma har badat så kan man liksom stoppa in hennes huvud här.
och virar runt henne så här. Och det är en liten älg eller någonting. Jäklar vilken söt. Herregud vilken söt. Ännu en badcape, men det här är helt vanliga handdukar med en liten stjärna på i pannan. Så den är inte himla kul att visa. Samma med de här. Jag köpte de här sist när jag var där och de har faktiskt varit riktigt bra. Sist köpte jag gråa och nu köpte jag lite så här turkosblå, gröna. Den här måste jag ta upp och visa er. Det är också en badcape. Med två små öron på. Supersöt och jättemjuk. Åh, den här är så himla gullig. Det är en liten porslinsballong. Den här kan man lägga ner på en bänk om man vill. Man kan också, för att den har en liten upphängningsanordning där, sätta upp den på väggen. Jag tänkte att jag ska göra det i Selmas rum. Alltså så himla söt. Det här är typ en av mina bästa köp. Just det, jag köpte en del saker till Oscar också. Allt det här faktiskt. Ett par Levi-strumpor. Björn Borg-kalsonger. Hörlurar. En helt vanlig svart tröja. En svart t-shirt. En militärgrön t-shirt. Den här tyckte jag faktiskt var jättefin. Den är så himla... Alltså jag gillar ju verkligen så här enkla kläder. Så här ser den ut. Så att den är lite urringad fram. Och så är den lite längre där bak. Jag tyckte att den var supersnygg. Jag älskar den här färgen. En vanlig typ grå, blå, svart t-shirt. Och sen så köpte jag den här i lite annorlunda färg. Typ så här smutsrosa. En tröja. Med tryck på. Och en snusbok. Två par skal från det här märket som heter Ideal Sverige. Ett har jag faktiskt redan satt på min telefon. För som sagt så har jag köpt en ny telefon. Och den är så himla glatt. Så jag köpte ett som var lite så här strävt typ. Och sen köpte jag det här som har de här superfina blommorna på. Älskar de två. Nu har vi kommit till klädpåsen. Först och främst så har jag en liten sån här velour body slash tröja. Jag har egentligen ganska svårt med det här tyget. Men jag tyckte att den var så himla söt till henne. Eller? Sen köpte jag en body som jag tycker är så himla fin. Med såna här... som man kan blåsa. Vad heter de? Såna i alla fall. Den här passar henne nu. Men jag köpte också en i 74. För jag tyckte att den var så himla fin. Så att hon kan ha en sen också. Och ännu en med såna här... Och den köpte jag också i en större storlek. Inte så jättemycket större storlek, men jag köpte i alla fall två stycken så att hon kan ha en nu och en lite senare. Här är också kläder som hon kan ha. Jag har köpt lite större kläder för att jag har redan ganska mycket kläder i hennes storlekar nu. Så att här är en liten body med en liten volang där upp till så att den här ser lite så här. Det ser ut som jeans nästan, fast den här är supermjuk verkligen. Den här känns som att det är riktigt bra och mjukt material. Stora strumpor. De här kommer hon kunna ha när hon är ett år ungefär. Men det är såna här lite gummi här under, såna här halkskydd typ. Dinglisar heter det här. Det här är små tofflor med kaninöron. Och ett par till tofflor som är små kossor. En pyjamas med massa söta ugglor på. Och sen köpte jag strumpor. Bara massa vita strumpor. De här är superbilliga på GKs och så himla bra. Så att jag köpte massa såna paket. En body med gråa ränder. Och den här gången så har jag faktiskt köpt lite mer färgglada kläder. För att jag ångrade att jag inte köpte det sist. Jag kände det sen när Selma kom att jag skulle vilja ha lite mer färgglatt. Ännu en body med ränder. Den här köpte jag sist också. Det är liksom en stickad tröja. Och jag köpte den här i vitt sist. Och det är en storlek som hon kan ha nu. Och det här är en lite större storlek som hon kommer kunna ha sen. Den här tycker jag är så himla fin. Kolla den här klänningen. Och sen så är det knappar i ryggen. Och sen små söta fickor är fram. Ser ni det? Eller det var inga riktiga fickor, men det ser ut som det i alla fall. Ännu en till pyjamas. Och en vit body. De här köpte jag också många av sist och de är också riktigt bra kvalitet. Det tror jag faktiskt var alla Selmas kläder. Nu är lite grann till mina kläder. Jag köpte en sport-BH som jag tyckte var riktigt snygg.
Och jag köpte den här toppen som jag har faktiskt på mig nu. Det är lite så här ribbat tyg. Och så har jag en liten spetskant här upp till. En svart klänning med gulddetaljer. De har lite så här gulddetaljer här uppe. Knappar fram, fickor, knytning i midjan. Och sen har den lite gulddetaljer som hänger i de här snörena här. Jag tyckte att den var snygg. Ser ni någonting? Och sen köpte jag... Hur många gånger har jag sagt? Och sen köpte jag i den här videon. Jag ska försöka inte göra det mer nu. En svart stickad, jättemjuk och skön tröja med fickor på sidorna. Den här tänkte jag att man bara kan så här svepa om sig i nu när det börjar bli lite kallare. Ja, ett par svarta, typ lite grann kostymbyxeaktiga. Den har liksom dragkedja här uppe i sidorna. Och ja, jag tänkte att det kan bli som lite skönare, typ skönare finbyxor kanske. En matta. Just nu så har jag en matta i hallen som jag tycker jättemycket om. Jag tror att jag köpte den på Rusta eller någonting sånt där. Den är dock vit och grå och den blir smutsig jättesnabbt. Så att den ligger i tvätten väldigt ofta. Och därför har jag också köpt den här. Så att när den är i tvätten så kan jag lägga fram den här mattan istället. Och en badrumsmatta. Ser ni mönstret på den här mattan? Jag tyckte att den var så himla fin och den är jättemjuk och härlig. Den här ska vi ha i badrummet uppe för att den här är ganska så mycket för stor för att badrummet nere. Så att nere köpte jag en lite mindre matta. Vi ska göra om det badrummet snart. Och ni kommer få vara med. Så att den fick ha en liten rund matta istället. Selma älskar att bada. Dock, alltså vi har ju badat henne i handfatet tidigare. Eller vi lägger ut en handduk så fyller vi på med vatten. Men hon har seriöst växt ur handfatet. Så att nu köpte jag en badbalja. Så att hon kommer kunna bada lite längre i det här. Och badankor. Kolla, så söta. Jag köpte såklart ett pack Pepsi också. Det är liksom min last i livet. Det blev också en sån här zigzagbuske. Jag har redan en zigzagbuske, men om jag ska vara ärlig, jag har inte vattnat den på säkert 3 månader. Och den ser typ likadan ut. På riktigt alltså. Och sen blev den här krukan. Jag har ingen aning vart jag ska ha den här än. Men jag hittar nog säkert någonstans. Och ställer den. Det här är typ vintage look. Shalky heter det. Det här är typ en gammelrosa eller ljusrosa. Jag tror att det blir lite så här kalk... aktig i färgen, lite typ mattare. Vi får se vad vi målar med den. En GoPro. Den här, alltså visst ser den bra ut. Den här kostade 600 spänn. Den filmar i 4K Ultra HD. Jag vet inte om den är bra, men jag har köpt den här för att jag har en plan om att skaffa ett sånt här hundbälte till GoPro som jag då ska sätta på våran get, Benny. Och filma hennes, alltså ur hennes perspektiv med GoPro. För den filmar liksom uppe på ryggen så här. Och filma hennes liv en hel dag liksom. Och se vad gör de inte vi ser. Jag tror att det kan bli riktigt kul faktiskt. För att Benny är ju lite speciell. Batterier. Och sen blev det också lite smink. Jag köper alltid filen när jag är där. Min favoritmascara från Isadora. Big Bold Extreme. Min favorit bronzerpalett, Isadoras Face Sculpture 03, Ardell's Wispies. De här är ju superpopulära. Jag tror dock att de kanske är lite för långa för min smak. Läppbalsam, Burt's Bees. Och de här var så himla fina. De kommer från ett märke som heter Kiss, tror jag. De är lite typ spretiga. Det ser ut som att den har typ så här 2 lager av fransar. De tyckte jag var riktigt fina. Nästa påse till något som inte är lika kul. Disktrasor, eller så här köktrasor typ. Här är något kit till Selma. Jag tror att det är en tallrik, gaffel och sked och någon kopp och tallrik. Matsätt i bambumix. Det blir lite fler, jag tror att det här är så här bambu skedar. Samma material som det tidigare i ljusrosa och en liten kopp. Och jag tänkte att det här kan vara bra när hon så här börjar träna och äta kanske lite frukt eller sådär, så att hon får liksom träna med att äta sked ur någonting.
diskborste för nappflaskor. Och även Nux diskmedel för nappflaskor. Hörselskydd till Selma, för att jag och Oskar gillar att gå på hockey. Det är väldigt högt ljud där inne. Då är det bra med lite skydd för öronen. Något som jag alltid köper på GKs. Bomull. 3 paket. Och lite mer grejer till dopet. Lite servetter. 3 paket. En nappflaska från MAM. Jag tror att man säger MAM. Och den här är i tjockt glas. Selmas favoritflaskor är Herability och de här från MAM faktiskt. 2 kökshanddukar. Tvättmedel. Burkar i glas. Den här är perfekt. Jag älskar ju fetaost. Och det här är liksom en perfekt storlek att förvara fetaosten i. Och i glas. Är det sista påsen redan? En klösbräda till katterna. För att de klöser sönder allt här hemma. De klöser på soffor, de klöser på sängar. Förhoppningsvis kommer de gilla att klösa på den där. Jag fattar liksom inte varför de inte bara går ut och klöser på ett träd. Det är också någonting som jag alltid köper ner där. Pappersservetter. Jättebra att ha på sminkbordet. Muffinsform. Jag gillar inte att baka och hälla smeten direkt i här. Men jag brukar ställa, när jag hade en sån här förut, för flera år sedan. Jag ställer i pappersformen i här och häller i smeten. För då blir det liksom lite stadigare så att inte formen liksom tappar sin form, om man säger så. En filt i sån här blekrosa, jag verkligen fastnar för den färgen. Till våran soffa här nere. Jag tänkte att de här färgerna kan bli jättefina tillsammans. 4 stycken gråa handdukar. Som jag sa så kommer vi snart att göra om badrummet här nere. Och då fick jag lov att byta färg. Just nu så har jag massa blåa handdukar. Och det kommer inte riktigt matcha med väggfärgen som jag har valt. Och sist men inte minst, den här tvålen från Family Fresh. Så det här är ju ett ganska så billigt märke. Jag tycker att den är jättebra för att den torkar liksom inte ut händerna. Och luktar jättegott. Inne på vårt badrum så har jag en så här lite lyxigare förpackning eller pump från ett märke som jag har haft tidigare som har tagit slut. Och när den tog slut så började jag fylla på den med det här Family Fresh. Och jag har fått så mycket komplimanger över den tvålen. Alltså det är så många som säger att det är så en bra tvål. Eller gud vad gott den luktar. Och jag tror då att det blir lite så här mindfuck, eller vad man ska säga. Att man ser en så här, det ser ut som ett lyxigt märke. Och att man då förväntar sig att det ska lukta gott. Och så luktar det lite extra gott för att man förväntar sig det. Jag vet inte. Men i alla fall. Den här är den som gömmer sig i den här lyxiga förpackningen. Family Fresh Spring Rain. Grymt bra. Det blev också ett SD-kort på 64 MB. Men den sitter faktiskt i den här kameran. För att jag skulle kunna spela in den här videon. För att SD-kort är i princip som hårnålar. Man köper hur många som helst. Men alla bara... De bara försvinner, helt spårlöst. Tack för att ni tittade i alla fall. Ni får jättegärna säga till om ni gillar de här Ullared haul-videosarna. Jag har redan planerat in en ny haul. Dock inte med Ullared utan med Wish. Den här planerade jag för jättelänge sedan. Men det tar ju så himla lång tid innan alla sakerna kommer. En del har redan ramlat in. Men det är mycket saker. Så att håll utkik efter den om ni gillar såna här videos. Haul-videos. Rediga haul-videos helt enkelt. Hejdå. Adjö.